Hej, Johan Sjöstrand heter jag och jobbar som turistsamordnare här på Attraktiv Oskarshamn. Idag släppte Tillväxtverket och Statistiska centralbyrån den årliga inkvarteringsstatistiken för 2022. Det är den statistiken som visar hur många gästnätter, hur många övernattningar vi har av turister under föregående året och under hela 2022. Det blev ett rekordår. Det blev superbra siffror. Vi landade in på lite mer än 194 000 gästnätter i hela Oskarshamns kommun under 2022. Det är det bästa resultatet på 10 års tid. Vi är jätteglada och stolta över det här. Vi vill framförallt rikta ett stort tack till alla aktörer inom besöksnäringen. Våra boendeanläggningar med hotell, camping, vandrarhem och stuguthyrare. Men också alla aktörer som erbjuder upplevelser i Oskarshamn. Så det finns saker att göra och uppleva när man är här på besök. Vi kommer såklart att fira det här lite grann nu ihop med våra aktörer. Men sen jobbar vi fortsatt framåt för att bli ännu bättre destination och få ännu fler att vilja besöka Oskarshamn i sommar. Men också framöver de kommande åren och även under höst, vinter och vår. Vi vill bredda oss och bli en helårsdestination.